Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket i Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Och Partner 54. Nu börjar Allsvenskan i handboll och tjejerna i IF Helton Karlstad är taggade inför hemmapremiären mot IF Hallby HK den 28 september. Och tränaren Henrik Sandmark ser ingen anledning att sänka målsättningen inför den kommande säsongen. Det är fortsatt kvalplats som gäller. Och Dura så är för några år sedan här och sen har ju målet varit kval och slåss om de där platserna. Ja, och det fortsätter vi ha som målsättning och vi tycker att vi ska klara av det med det här laget. Och det är ju någonting som vi kan bygga på sikt sen när det är så pass ungt som det. Men vad är det som är viktigt då? Är det att man får lite självförtroende när man är ung eller vad tänker du? Ja, det framförallt är att man ska våga ta för sig på plan så att man inte blir rädd för att göra bort sig och så där. Man måste ju lära sig någonstans och matcher är väl egentligen det bästa sättet att lära sig. Så att jag hoppas att alla ska våga och testa helt enkelt för utvecklingens skull. Och bygger man över lite längre sikt så får man mycket erfarenhet. Det har varit lite fester i sporthallen genom åren. Du utlovade på till. Det gör jag och det kommer nog bli ganska förhoppningsvis rolig handboll när vi ändrar lite försvarsspel. Det blir mer rörligt och lite attraktivare att titta på hoppas vi också. Och Stefan Karlsson, vi träffade i början av sommaren här och då var du väldigt, väldigt positiv. Ja, det var ju för att jag kände att vi hade något att bygga på och det känns, samma känsla är kvar än idag. För vi har samma trupp och det ser fortfarande positivt ut på träning. Inställningen finns där och fler vågar ta för sig för varje träning och även match nu på försäsongen. Så att jag är nöjd och trivs bra i den här gruppen. Ja, vad är din egen insats då? Du blir ju äldre och äldre och nu är du på väg in och ska ta en lite större roll här. Ja, äldre och äldre. Ja, men jo, det är klart att det har gått fort med tanke på att jag var en ny för något år sedan bara och helt plötsligt är jag en av de mest rutinerade. Så det är klart det känns. Men sen sätter man ju lite högre press på sig själv också på gott och ont. Men jag är nöjd med det jag bidrar med. Sen är det klart man kan göra mer och man tar vara på varje situation man får och varje matchlärotillfälle med feedback och sånt. Vad tänker du när du tittar bak på era försäsongsmatcher då? Jag tycker att det har sett bra ut. Vi har ju spelat i princip en halv säsong inom loppet av 5 veckor. Så att det är klart det syns. Ja, men man ser resultat helt enkelt. Och jag tror vi kommer komma långt med det här med en bredd i truppen och att fler och fler vågar ta ansvar. Tuffaste motståndarna i serien? Åh, vilken svår fråga. Jag tror nästan det blir Eslöv som förra året. Kommer vara starka motståndare. Och ni går för att försöka vara bland de fyra där och ta det så långt det går bara? Ja, precis. Vi fortsätter bygga på det vi har och det är klart man inte går in i en match för att förlora utan vi går in för vinst i varje match för match. Så ska vi se till att det leder till något bra. Vad är det du tycker som talar för er här när ni går in här? Det som talar för oss i år, det är, ja men jag tror det här med att vi har byggt upp det under långsiktigt. Att vi bygger på samma trupp, vi har de förutsättningarna vi har och samma ledare med nytillskott, Gusen då, som lägger in bra input och feedback i varje sekvens vi gör. Så det kommer vi komma långt på. Ja, Lotta Kölje, säsong 4 här för dig i Helton. Ja, det blir det. Det har gått fort de här åren, men det är kul. Jag kommer från Finland här och blivit kvar länge. Du verkar trivas i stan. Jag har trivs jättebra. Jag har ju haft handbollen här och plugget i 3 år nu. Så
Men det kändes som ett självklart val att stanna. Så jag ser jättemycket fram emot den här säsongen. Jämför den här upplagan av spelare mot eller trupp jämfört med tidigare år? Ja, men mitt första år när vi spelade i högsta serien så var det väl lite mer äldre, erfarna spelare. Nu har ju truppen blivit mycket yngre. Men det känns som att vi har kommit närmare varann och en väldigt tajt grupp. Så det är jäkligt kul. Och lagkapten också här då, det är ju lite ansvar. Ja, det är det. Men jag tycker det har funkat bra. Alltså, så länge det inte är problem så är det ganska lätt att vara lagkapten. Och jag tycker inte det har varit några större problem. Så vi är en väldigt tajt grupp och har roligt tillsammans. Det har inte varit några större problem så. Känt på motstånd både från SOI och från Allsvenskan då, här under försäsongen. Hur har det känts? Jag tycker det har känts bra, de matcherna vi har spelat. Många som vågat ta ansvar. Vi har haft väldigt många målgörare i varje match. Och det är väldigt kul att det syns nu så tidigt på säsongen ändå. Och så får vi hoppas att det håller i sig. Så det är väldigt kul. Många unga spelare runt också. Det borde finnas en del utveckling. Ja, precis. Det var ju många som gjorde sin första säsong förra året och nu har de ett år på nacken och så får man hoppas att de vågar ta ännu större kliv i år. Vad ska man sätta för de mål då? Alla har ju pratat flera om topp 4 och sådär, men skulle du kunna säga att ni ska försöka vinna serien? Ja, vi har pratat om kval fortfarande, men sen även pratat väldigt mycket om att ta match för match och gå in i varje match med en inställning om att vi ska vinna matchen och så får vi se hur långt det håller. Men kval är självklart ett långsiktigt mål. Vad känner du är viktigast här när det drar igång här för er? Jag tror det viktigaste är att bara tänka att det är handboll liksom, det här kan vi. Och inte, det är klart man får vara nervös men inte för nervös utan bara ta det lugnt på lördag och ta det som det kommer liksom och så får vi hoppas att det går på väg. Ja, Kristin Wiklund, dagar kvar till seriepremiär. Jajamän, det ska bli kul. Ja, vad tänker du då, ser dagarna före? Jo, men det är klart att det är lite pirrigt att det är snart seriepremiär, men det är jäkligt kul också. Det är det här vi har jobbat för hela försäsongen. Och, ja. Du har gått genom Hälton i många år här nu, ja. Och nu är det ju liksom du som ska vara med och ta över här. Ja, jo, men det är alltid kul att få ansvar och få visa vad man går för. Hela tiden, så jag tycker det känns bra. Vad säger du om gruppen ni har då? Jag tycker det känns jättebra. Det har jag gjort under hela försäsongen och sommaren. Så det ska bli kul. Och jag tror att alla är väldigt laddade och visar vad de går för. Och tar sitt ansvar i år. Bland de fyra bästa? Ja, precis. Ja, Lisa Karlsson, ny säsong och du är ett år äldre här och ännu mer erfaren. Precis, men det känns bra. Ja, du har ju varit med och laget några år här. Vad tänker du? Nej, men det är klart att det är kul, om man ska säga. Alltså, komma in och man får lite mer rutin för varje år. Få känna på tempot och allting. Hur har sommaren varit här då? Tycker du att du känner att du utvecklar dig själv? Ja, men det tycker jag. Det känns som att jag har fått mer koll på mitt egna träningsupplägg. Det känns som att jag har byggt ganska mycket styrka under sommaren och har fått in lite snabbhet och sånt här. Så jag har jobbat lite mer specifikt den här sommaren, tror jag. Har du tagit hjälp av någon eller? Nej, alltså jag har ju kört på det programmet som vi har från ledarna här i Hälton. Vad tänker du nu då inför säsongen? Nej, men först och främst ska det bli väldigt kul att dra igång. Alltså vi har ju haft en ganska lång försäsong. Så det är alltid kul att börja spela matcher igen. Jag tror om serien då, vad ska man sätta för de mål? Men det är svårt att säga för vi har ju egentligen bara sett vårt lag. Så det är ju väldigt mycket beroende på men hur ser de andra ut. Jag menar nu med seriepremiären nu på lördag, det vi har sett på film, det är ju snabba spelare. Så jag menar, gör vi vårt så får vi se hur långt vi kommer då. Jag har ju sett dig och tränat någon gång under sommaren här och du verkar vara seriös. Vad har du för egna personliga mål eller högsta serien? Egna personliga mål? Alltså jag vill ju nå så långt man kan. Höja lägsta nivån, höja högsta nivån. Sen försöker jag bara utveckla min spelstil och bli en så bra målvakt som jag kan bli. Och det är väl det fokus har varit på den här försäsongen. Bra målvakt kan vinna matcher. Ja men precis. Bra målvakter gör oftast 50% och det... Jag menar, vi har ett otroligt bra målvaktsteam. Har alltid haft det i Hälton, så det är klart att det är en trygghet. Så på så sätt är man väldigt laddad.
förra säsongen. Vad säger du om den? Det var en oerhört jämn serie, så att vi var med och krigade ända till sista matchen egentligen om en kvalplats där. Förlorade egentligen mot fel lag. Vi vann ju ingen match mot Tumba som åkte ur till exempel, så att det var väl det vi missade på, att vi var lite för ojämna och fick stryk mot de lagarna vi kanske ska ta poäng av. Så att ja, det är väl lite kort sammanfattat så är vi lite missnöjda med att vi har förlorat fel matcher. Men den säsongen som var förra året, det var många lag som var upp och ner då? Ja, hela serien, det var väl egentligen GT Söder som var stabilast och då vann de serien på det. Annars så var det mycket upp och ner och alla lag slog alla, så att det var inte lätt att spela på matcherna förra året. En vår blir det och en sommar här, hur resonerar ni när ni bygger laget här då för 19-20? Vi har ju tappat några spelare, behåller den unga stommen som vi har, och vi har egentligen försökt att stärka dem. De har fått erfarenhet från föregående år och vi känner väl att vi är fler som vågar ta lite ansvar på plan idag, så att vi har väl egentligen byggt på det vi har och försökt att förbättra det. Vad tänker du när det är så nära som det är? Har försäsongen sett bra ut? Ni har ju känt på både SHM-motstånd och allsvensk motstånd. Ja, vi har haft väldigt bra turneringar egentligen som vi varit på. Vi var i Norge en sväng, fick möta tuffa lag från Norge, vilket gav lite annat än det gör i Sverige, för det blir en helt annan fart. Vart i Stockholm och spela också, så att vi har spelat mot bra motstånd ändå tycker vi, och fått bra träningsmatcher och egentligen fått se vart vi står lite grann och fått jobba med de här små grejerna faktiskt i försvaret som vi har ändrat på lite till den här säsongen. Idag har de borta, men det ska ni fördela det målskyttet på fler spelare? Ja, det har vi gjort på försäsongen här nu då, vi visar det. Vi har haft, ligger runt 9-10 målskyttar i varje match. Förra året så hade vi kanske en 4-5 kanske. Så att vi har ju ökat det med det dubbla, och det vill vi ju se även under seriespelet nu då. Det är många unga spelare. Ibland går ju utvecklingen raketfort. Är det några som har utvecklats mycket som du har sett under sommaren? Ja, det är lite svårt att ta på en spelare. Så jag tycker att det är många som har gjort stora framsteg. Och vi har ju en spelare som Miranda Nilsson som inte egentligen fick vara med förra året, som har tagit kliv och riktigt duktig försvar. Amelia Olsson är också en sån som inte var med riktigt förra året, som har tagit lite kliv och visar lite framfötter under försäsongen. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket i Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Och Partner 54.